62-84, medellivslängd i Sverige år 85. 1985. Till 2010. Så ni ser här, grafen där, gör en modell för ökningen av medellivslängden för kvinnor respektive män. Vi skulle kunna tänka att det här är linjärt. Så om man börjar här, 72, 78, och det måste vara här 80. Eller här två stycken, så om det här är ungefär 78, i mitten är 79. Och vi kan använda 80 där egentligen. Det är närmare 80. Och sen finns det här då. 82 där. Det blir bra. Det blir bra. Så om vi förändrar då k-värde, ser vi. Den ändras från 82 till 89. Nej. 80. Och sen till hur många år? 85 till 2000. Så har jag 15. 15 år. Så har vi 2 femtondelar. Där har vi vårt k. Det här för kvinnor. Så kvinnor. Nej. Kvinnor. Så har vi y är lika med kx. Är därmed m. Så har vi y är lika med k är 2 femtondelar. X är därmed. Vi har använt ju 80. Jag vet inte vad er bok har använt. Här är det 72. Så använder jag 74 där. För män. Så använder jag y är lika med. K-värde på män. Är, vi kan använda den som är närmast. Där kanske. 1990. Vad blir det? 76 här. Så 75. Minus 74. Dividerat med hur många år är det? 85. Nej. Här är 2000 där ju. 85, 90. Och det är 5 år. Så är jag en femtedel. Så är jag en femtedel eller 0,2x. Och därmed, vad använder jag först? 75. Så. B. Beräkna medellivslängden för kvinnor respektive män år 2030. Enligt modellen. Så det här är A. Det här är B. 2030, så x är lika med. 2030. Subtraher med 1985. Vad blir det? 45 år. 45. Så för kvinnor. Vi tar kanske en röd för kvinnor. Den här gången. Så har vi y är lika med 2 multiplicerar med 45. Dividerar med 15. Och därmed 80. Så har vi plus 3, det är 83 år. Alltså 45 dividerat med 15 är 3. Ja, 86. 2 gånger 3 är 6. 86 år. För män. Så har vi y är lika med. En femtedel multiplicerar med 45. Är därmed 75. Vad blir det? 45 dividerat med 5, 9. 9 plus 75, 84 år. Ja, det är fortfarande underlägset. C. När är medellivslängden 100 år för kvinnor enligt tabellen? Ja, enligt tabellen? Enligt modellen menade de. Ja, menade jag. Enligt modellen. Så kvinnor. Ska vi titta för kvinnor nu då. Så har vi 2 femtondelar. X är därmed 80. Är lika med 100. Så tar jag med 80. 80. Så har vi 2 femtondelar. X är lika med 20. Multiplicerar med 15. Multiplicerar med 15.
Så den här blir 1, så har vi 2x är lika med 300. Dividerar med 2, dividerar med 2. 300, ja. X är lika med 150 år. Det tar 150 år innan livslängden 100 år för kvinnor. Så har vi 1985 att dära med 150. Så blir det 5. Nej, jo. Blir det 2035 enligt min beräkning. Vad säger er en bok? Vi har ju gjort olika 80. Vad skulle vara 2 dividerat med 15? 2 dividerat med 15. Det var 0,14. Ja, det var exakt samma. Ja. 0,14. Men de har använt decimaler. 0,14 är därför att det... Men de har använt 80 också. Ja, precis 80. Och männen. Då har jag använt 75, de har använt 74. Nej, 74 som... Ah, där är mitt problem där nu. Nu ser jag mitt problem. Jag har använt 74 från början. Okej, okay. Där är mitt problem. Där är mitt problem. Så den här blir fel nu. Allting där. Men. Så det här är 74. 74 där. Så 9 plus 84, 80, vad blir det? 74, 83 istället, 83 år. Vad ska de göra? 85, därför de har 0,24, jag har bara använt 0,2. Ja, det beror på, därför jag har använt här 75 där. Men kanske om man har använt istället något annan. Någon annan. Det beror på vad det har ni använt för punkter. Så det är den. Men det är inte så långt ifrån. Jag har ju 2035. De har ju, vad har de fått? 2135. 35. Har jag fått 1985 plus 150. Ja, 2135 fick jag. Men i är en bok cirka 21-30. Det är så nära på varandra. Så. Det här som är modellen ju. Ingen kan säga rätt eller fel här. Det är okej. Okay.